en större investering. Jag har skaffat mig en luftvärmepump. Ja, den senaste elräkningen var det som fick mig att bestämma Den var på över 4000 för januari månad och då tyckte jag att matet var rågat. Det är ju framförallt elnätsavgiften som äter upp kostnaden och jag har ju ett hus som är. Jag har ju visserligen vedkaminer och vedspisar, men i grunden så är det direkt elvärme som värmer upp det här huset och det kostar på när temperaturen kryper neråt. Eh, tanken var, jag stod inför valet ska jag investera i en ny braskamin eller ska jag köpa en luftvärmepump? Kostnaden ligger ungefär på ett ut. Men eftersom jag räknar med att civilisationens undergång kommer att dröja kanske fem år då har jag tjänat in den här luftvärmepumpen och kan skaffa en ny vedkamin då istället. Som det skulle det komma tidigare så vet jag att den här kaminen funkar, även om den inte är så effektiv. Jag får helt enkelt elda mer ved och det får jag ta på mig i så fall. Tanken med luftvärmepump det är att den tar värme från uteluften, även om det är kallt, och omvandlar den till värme inne. Det fungerar som ett kylskåp fast tvärtom. Det är samma process. Den här moderna luftvärmepumpen, det är en luft-luftvärmepump. Det går alltså att ta värme från luften och den värmer upp luften inne. Den ligger på som bäst på 4,7 i effekt. Det betyder att en faktor 4,7, det betyder att en kilowatt El som går in i den här pumpen ger 4,7 kilowatt i luftvärme inne. Och det betyder alltså att man kan dra ner värmekostnaden, elkostnaden rätt rejält om man har elvärme. Det finns naturligtvis nackdelar. Den klarar inte hur mycket kyla som helst. Den här är garanterad ner till 20 minus. Så jag hade ju för ett par år sedan så hade vi 27 minus här. Det var några enstaka dygn och då kommer jag ändå att behöva min gamla, mina gamla elradiatorer. Tanken var ju annars att jag skulle plocka, kunna plocka bort dem. Det hade ju varit skönt, men samtidigt, man får vara beredd på att det kan komma riktiga köldknäppar även om det är korta dagar. Men eftersom majoriteten av tiden så kommer pumpen att klara det här helt själv. Nu har jag haft med pumpen installerad ett par dagar och håller fortfarande på att justera lite grann. Den kommer ju med en sån här fjärrkontroll. Allting är väldigt lätt. Den går att ställa i flera olika lägen. Nu har jag den i värmeläge. Den går att använda som luftkonditionering också att kyla. Du kan sätta den i ett rent fläktläge där den bara blåser runt luften och så vidare. Det finns en hel massa sådana här inställningar att göra. Men nu är det framförallt att jag håller på att justera temperatur och fläkthastighet för att få det så effektivt som möjligt. Jag har den i dagsläget inställd på 22 grader här i vardagsrummet. Då tar sig luften, den blåser ut mot eh, hallen och upp för trappan och upp i sovrummet. Jag håller på och mäter efterhand hur, hur bra cirkulationen är, men det är ju 22 grader här i vardagsrummet. Det är 21 grader i köket som sticker in lite till höger och jag har i dagsläget eh, 19 grader i sovrummet som ligger rakt ovanför. Tanken är ju att man ska kunna förbättra. Jag har en... Det finns en ventil som går från sovrummet och rakt ner i vardagsrummet. Ett gammalt asbeströr bara. Och tanken är att jag ska öppna det och eventuellt sätta i en fläkt så man får bättre cirkulation i huset och kanske jag kan få mer jämn temperatur. Men redan idag med 22 grader här och 19 grader i sovrummet så är det fullt acceptabelt. En sak jag var tveksam till med luftvärmepumpen det är ju det här med ljudet. Det är ju en fläkt som går hela tiden och eh, jag har ju blivit lite bortskämd med tystnad här ute på landet. En normal vindstilla natt så är det ju helt tyst. Du kan höra någon uggla eller någon räv möjligtvis, men i övrigt så är det ju den totala tystnaden så, där, så det slår lock lite för öronen och det vill jag gärna ha kvar. Den här fläkten inomhusdelen, i tystaste läget så är det 19 decibel och det, det är i stort sett ingenting. Är två personer som pratar med varandra i normal samtalston brukar ligga på kanske eh, 60 decibel och då har du det som liksom det här, det är betydligt mindre. Och eh, faktum är att eh, 19 decibel är ju tystast läget, den kan gå upp till 45 decibel ifall du kör i maxläge på fläkten. Men som det är nu när jag står på automatik, nu när jag har sovit uppe så jag hör det nu överhuvudtaget inte. Ett annat orosmoment var utomhusdelen, för den ligger konstant på strax under 50 decibel. Men det är ändå som det är, det är som ett kontorslandskap och jag hör fläkten när jag är ute och går en tyst kväll när det inte blåser. Då hör jag fläkten liksom på 20 meters avstånd att den går. Men den stora fördelen inomhus så hör jag den överhuvudtaget inte. De här isoleringen mot fasaden eh, fungerar faktiskt riktigt bra så den är helt tyst. Hur effektiv den här besparingen kommer att vara i förlängningen? Det, det är svårt att säga efter några dagar. Men om man ser på eh, elförbrukningen jag har ju gått in på Vattenfalls eh, hemsida och tittat på min elförbrukning och då ser jag att den ligger som, sen jag installerade den här, så ligger den lägre och konstant på 41 kilowattimmar per dygn. Detta trots att de senaste dygnen har det kommit min, blivit minusgrader igen. och... Eh, så jag hoppas, det, det går inte att dra några slutsatser efter tre dagar, men jag hoppas efter några månader och kunna se resultatet även på elräkningen. Så min senaste investering är alltså en luftvärmepump. Eh, en luftvärmepump, nästan var du än köper den, ligger på ungefär 20 000 investeringskostnader med montering och så vidare om, och rotavdrag och alltihopa. Och, eh, Förhoppningsvis så kommer jag tjäna in den på fem år. Garantitiden är på fem år. Fördelen med den här det är en Mitsubishi pump. Mitsubishi. Mitsubishi. Mitsubishi pump. Och det är att den har inga servicekrav för att garantin ska gälla. Jag tittade på Vattenfalls erbjudande pumpar från Panasonic och så vidare. De har också fem års garanti. Men då tillkommer att du ska ta hit en tekniker och göra service på den här under den här femårsperioden med regelbundna intervaller. Och sådana där dolda merkostnader kan slira iväg rätt rejält i min erfarenhet. Här finns inga sådana krav. Det enda man behöver göra är att öppna luckan och dammsuga filtret Eh, några gånger per år. Verkar inte särskilt betungande. Eh, installationen är också enkel. Egentligen skulle de vilja ha den här eh, sittande över ett fönster. Men som ni ser hur det ser ut här. Det är inte mycket läge att ha. Inte mycket plats att sätta någonting ovanför fönstren. Det är på att jag har lågt i tak och det är ofta så i gamla hus. Så jag kommer att återkomma om jag lägger ner adressen på blogginlägget om samma sak i, här nere under beskrivningen och sen så kan du gå in där och titta. Jag kommer att uppdatera där när jag ser i förläggningen hur det går med elförbrukningen. Nu har jag om sagt bara haft det några dagar och jag är nöjd så so far. Men man, det är ju pengar jag ska tjäna på det här i slutändan. Det är Pengar jag ska spara på det här i slutändan och de uppdateringarna kommer jag ha i bloggen och adressen lägger jag precis här nedanför. Eh, gillar du mina filmer från landet så prenumerera gärna på den här kanalen. Det gör du genom att trycka på den här knappen eller trycka på där nere. Och eh, ge mig gärna en tumme upp ifall du gillar den här videon. Har det så jättebra så återkommer jag snart med nästa film.